Hej allihopa! Nu var det länge sedan jag satt och filmade här, för det brukar vara så himla dåligt ljus. Jag får försöka fixa det efteråt. Men idag ska jag sminka mig. Och jag kan inte riktigt filma när jag sminkar mig någon annanstans. Så det får bli här. Idag så är det den 28 december, så det är några dagar kvar till nyår. Och jag tänkte att idag ska jag testa att sminka mig som jag ska sminka mig inför nyår. Så jag ska helt enkelt testa om det blir en bra sminkning. Och för er så kommer jag också testa min klänning och testa en choker som jag har köpt till klänningen. Jag har liksom tänkt ut hur allt ska matcha ihop. Och jag har också gjort mina naglar inför nyår. Så ser de ut och de matchar då också min klänning och min choker. Och så ska jag sminka mig så det matchar. Så nu kör vi igång med sminkningen. Jag tar lite foundation i alla fall. Min Nude Sensation från Isadora. Jag brukar alltid ta lite foundation på ögonlocken och jag ska göra det nu också, men där måste jag ha primer för annars så kommer det liksom lägga sig i veckan och grejer. Men så, jag använder min primer från Kix. Så, nu tar jag lite på ögonlocken så de får en jämnare färg med min hudton. Jag sätter ögonlocken direkt, för annars så blir det också så här väck med foundation på ögonlocken, det vill man inte. Så jag tar mitt puder, löspuder från Kix, bara en sån. Och nu concealer från LA Girl Pro Conceal. Alltså hörni, det är ju bara några dagar kvar till nyår och vi vet fortfarande inte vart vi ska vara. I don't even know. Jag känner såhär att jag behöver inte gå på värsta stora festen. Jag skulle tycka det var roligare om det bara var liksom de som jag brukar vara med. Och bara festar vi tillsammans, för vi har alltid fått kul. Alltså när vi åker till liksom någons landställe och så på sommaren. Jag tycker alltid det blir roligare när det är bara vi tillsammans. Och just på nyår, alltså, I don't know. Det blir aldrig bra fester på nyår i vilket fall. Men ja, vi får se vad vi gör helt enkelt. Men man känner ju att så här några dagar innan nyårsafton borde man ju veta vart man ska gå. But no. Och nu ska jag sätta hela facet med mitt puder. Idag kommer jag inte fokusera lika mycket på ansiktet som jag kommer göra sen när det faktiskt är nyår. Idag vill jag mest testa hur ögonsminket blir. Nu kör jag Bahama Mama Bronzer. Nu på senaste tiden så har jag börjat älska mycket, mycket highlight. Och på nyårsafton så måste man ju såklart ha mycket highlight. Så jag ska börja med att ta en flytande highlighter som jag fick i min kalender från Robin, som var från Clarins. Så det tar jag bara lite så här och duttar ut här. För att få superbästa highlightern så brukar jag i alla fall tycka att jag tar först en flytande så det blir lite så här krämigt på huden. Och efter det så tar jag min Mary Luminizer och har det över. Och då bara bam! Då liksom fastnar den i det kletiga i den andra highlighten. Nu kör vi på ögonbryn. Jag använder min vanliga ögonbrynspenna från Lumine. Jag bryr mig inte så mycket om mina ögonbryn just. Bara fylla i dem lite. Och sen så bara borstar jag ut det här så att det ser lite mer naturligt ut typ. Done. 2 seconds. Nu ska vi väl börja köra på ögonsminkningen där.
Jag tar min trusty palette Nudie från Viva La Vida. Så ska jag göra lite... Nu börjar ju här som vanligt. Sen ska det faktiskt vara ganska brunt i mitten, så jag tar den lite brunare färgen. Och smäcka på den. Jag vill alltid göra så att det blir mer ute på kanten. Så tycker jag vi gör underdelen direkt. Jag har ju då extremt hooded eyes. Så om jag inte lägger saker jättehögt upp så kommer det inte synas alls när jag liksom börjar blunda lite. Så jag försöker verkligen gå högt upp med den här skuggan. För ni ser, sen om jag liksom blundar, då är det så här allt borta. Jag får gå runt så här hela kvällen. Nu är det nog dags för eyeliner. Jag tror faktiskt att det är bättre att göra själva linjen när man tittar. För den blir så himla böjd när man blundar annars. Det är mycket svårare att få till den bra. Nu är det dags för det speciella med den här looken, och det är glitter. Jag har ju silver som tema i övrigt, och jag har ingen just silver eyeliner. Jag ska se om jag köper en sån innan nyår, eller nu idag ska jag testa och sätta fast lös glitter silver. Så vi får se om det blir bra, så kommer jag väl ha så på nyår också. Så vi börjar med en liten rad kant. Med det här ovanför eyelinern. Så nu testar vi att sätta på lite lösglitter. Kolla, det blev väl bra. Jag vet inte om ni fortfarande inte ser så mycket, men det är verkligen glittrigt. Men nu ska jag låta det torka, och sen ska jag ta ett lager till med eyeliner, för det kom ju lite på själva eyelinern. Men det är ju inga problem, för det är bara att måla över igen. Så, nu är jag glittrig om ögonen, och nu tänkte jag ta lite mascara först och sen sätta på ögonfransar. Eller kanske ska jag under... Vi tar lite kajal. Så tar jag också lite svart ögonskugga och liksom sätter det där inne. Så att det inte försvinner. Jag tycker det här gör väldigt, väldigt stor skillnad för en sminkning. Att ha svart kajal inifrånsraden. Nu blir det mascara och efter det blir det lösfransar. Nu är ögonfransarna på också. Nu är mitt smink klart då. Jag tänkte ju också testa min outfit för er, så det ska jag göra nu. Okej, så här kommer min outfit se ut. Den här klänningen är från Nelly. Köpte den förra året. Eller förra, jag kommer inte ihåg. Men kolla, chokern passar, naglarna passar, sminket passar. Så hörni, då vet ni hur jag kommer se ut på nyår. Jag hoppas i alla fall att ni hade det jättebra på nyår. Och jag hoppas att jag kommer ha det bra på nyår. Och om ni vill se de här naglarna när jag gjorde dem, så finns de på min nagelkanal. Så det är bara att gå in och kolla på den. Eller så Nails heter den. Ja hörni, vi ses igen 2017. Hejdå!